Jag måste få fråga dig. Jag måste få fråga dig. Vi pratar om att föda barn och smärta. Men har ni kört Fran på under 2 minuter? Då får ni känna smärta. Baby, har du kört Fran på under 2 minuter? Jag blir irriterad för riktigt. Filma inte. Baby. Fy fan vad jag inte ska skaffa barn med dig. Baby. Usch. Baby. Tyst. Vad säger du? Har du kört Fran på under... Men nej Jakob. Men du kan ju inte jämföra en jävla träningsform och föda barn. Baby, kan du kolla på mig? Nej, för kolla på mig. Det lyser rött i mina ögon. Det lyser rött. Det är superbad. Eller kastar du eld för ögonen? Baby, titta på mig. Nej. Titta på mig. Du är inte värd att titta på. Fila, vad säger hon? Men Jakob, på riktigt. Tycker du det är dina värderingar? Baby, titta. Nej, du filmar. Baby, titta. Nej, jag är besviken. Har du kört Fran? Jakob, nej, jag har inte kört Fran. Åh nej, prinsen, du är i vägen. Bra, prinsen. Kom. Prinsen, vad gör du? Usch. Baby, exakt. Du fattar väl att jag skojade. Ja, fast varför är det inte skojigt? Jag säger ju att Fran är jobbigt, men jag vet fan att det är klart som fan att föda barn är jobbigare. Ja. Det är klart som fan att det är så. Ja. Men har ni någonsin känt, har ni någonsin haft en man cold? Det går att känna. Jag skojar bara. Eller? Är du nöjd? Ja. Är du nöjd? Jag är supernöjd. Jag är så nöjd. Jag ska bli nöjd. Jag ska se hur jag får det. Skulle du typ kunna ha det där långt? Ja, det är absolut. Ska jag korta det, inte längre. Nej, ska jag snagga allt? Nej. Nej. Det ska du. Ja, nej. Jag vet inte. Jag går och hämtar det som ligger där. Är det skönt? Nej, kom närmare. Det är som en till behandling idag. Först upp Tony. Ja, jag gör det här. Värsta. Solarium. Det är sommar snart, man måste liksom... Men det är bra att förbereda redan nu. Sommarmode. Lida, vad har vi att säga? Vi är inte bruna direkt, men... Nej, jag får inte. Vem liknar du? Prins Farga. Nu är det Prins Farga och Prins Musik. Är det mer än något? Va? Det blir mer och mer klart. Åh gud, det märkte jag faktiskt när du kom in. Ah. När du satte det här. Såg jag. Jag vill ha mer. Ja, kolla. Det är inte så mycket. Jag vill ha mer, jag vill ha så här helt grått ska jag. Done. Ja, äntligen. Klart. Mm. Hur känns det då? 4 klunkar som står i slutet. Nu är jag pigg. Thank you.
Det här är roligt, jag är ganska varm. Det var frys om händerna. Mm. Men det är i alla fall sol. Jag sa ju, det här är jag gjort för. Mm. Röra på mig. Träna. Det får vara skitigt för mig. Kör vi en liten plåtning då? Andra plåtningar då? Vilken studio. Värsta. Ja, det är bra. Vrider du upp carbsen eller EA:n lite? Lite. Ja, exakt. Stopp. Där. Då är vi klara med plåtningen. Lite filmning kvar där bara. Och sen, ja, nu räcker det. Lite produktbilder. Lite produktbilder. Lite ambassadörbilder. Men ja, roligt. Kul med plåtning. Äntligen så var jag bakom kameran och bara tittade på. Det var ganska roligt att bara titta på. Hur känns det att bli plånad, Ida? Hemskt. Va? Gå och posera lite. Kolla vem jag hittar på gymmet. Va? Kolla vem jag hittar på gymmet. Vem? Dig. Nej. Ja. Vad gör du? Äter lite ryskaka. Ska du passa mig? Jag ska köra. Lyssna på musik. Eller en rysk pie för att passa mig. Ska jag passa dig? 120 kilo. Jag ska faktiskt köra 150 eller 60 idag. Kom då, fan, svaga jävel. Kom dit då. Ja, men jag löser det, jag fixar det, kom. Ja, jag har glömt att jag ska köra tungt idag. Så, men det ska bli nice att testa en tung två idag. Och så ska vi se om Ducky pallar. Passar mig. Din rygg kommer gå av. Jag måste hem. Ringa ambulansen där nu kanske. Kom, vi kör marklyft. Då var det jävligt länge sedan jag tog de här vikterna. Så vi ställer upp kameran och sen får du passa mig. Nej, jag glömde filma. Sluta! Jag slutar. Fett seg. Jag tror jag seg från igår när vi fotade. Jag hjälpte, sådär hjälpte jag. Okej. Okay. Jag hjälpte sådär, med ett finger. Du hade hjälpt allt. Inte två, inte tre, det är för ont. Jag hjälpte med ett. Ett finger. Det är det, du är så stark, det behövs ja, inte mer. Så egentligen, jag behövde inte ens den. Det är sant faktiskt. Jag kunde bara stå här bara. Ah, shit. Yeah, nu ska ni få se. Resten av bröstpasset. Men jag ska köra klart här. Jag sänker lite och ska köra fyra reps. Hey.
men det finns ingen orange till det här med, eller? Nej. Barbapappa. Nej, han är inte orange. Nej, han är lila. Mm. Eller rosa, han är rosa. Men det finns en orange barba. En barbaco. En barbaco. nu ska vi åka in och köra. Jag ska köra rygg med Adam. Adam är där. Mm. Du ska köra maxningen i knäböj. Det är din sista dag nu. Ja, fast vi får ju se hur det går. Jag har snackat om den här Russian squat routine i 6 veckor. Och sen 6 veckor innan det också. Ja, det är du som har kört det, inte jag. Jag är skittaggad på att du ska maxa. Jo, fast idag. Ja, det är ingen bra dag för dig. Så vi får se, vi kanske skjuter på den till imorgon eller på måndag. Mm. Ni fick ju se passet igår. Mm-hmm. Vad körde du då? Jag har inte pratat om det passet någonting, för jag var så trött och det var så mycket folk där. Jag körde bröst och axlar. Och det är mitt fredagspass. Det är fokus på axlar. Nej, det är fokus på bröst. Och så kör jag lite utsida axlar. Och det gick skitbra faktiskt. Men jag körde lite mage och vader efteråt. Men det visade inte jag. För att det får ni se separat då. För det lägger jag in lite då och då. Lite på olika pass. Det är inte ett såhär. Det är inte ett komplett pass. Känsla. Exakt, jag kör lite såhär 2-3 dagar i veckan kör jag mage och vader. Och då slänger jag in det lite såhär med jämna mellanrum. Så jag har magen och vaden också får vila lite. Så jag kör inte det varje pass. Eller 2 dagar per rad till exempel. Vad mer? Ja, det här är sista veckan på det här upplägget. Då är det dags att byta ett träningsprogram för mig. Ja. Jag började det här programmet samtidigt som du började din rush-off. Mm-hmm. Så det är samma 6 veckor sedan. Och så bytte jag. Så jag ska byta upplägg. På måndag. Det har gått skitfort den här perioden. Ja. Det känns som min rush-on tar lång tid, men det känns som ditt program har gått fort. Mitt program har gått skit. Men just det. Vägde 99,8 i morse. Klipper in det här så du får se när jag väger mig. Mm. Och det betyder att vi ska käka ikväll. Woohoo. Hur mycket vägde du? Jag vägde 61,7. Så jag började på 63,5 ja. Typ. Jag började på 105,4. Du har gått ner nästan. Jag har gått ner mer än 5,5 kilo. Jag har gått ner typ 2. Shit, han kör det jättekonstigt. Jag ska inte gå ner så mycket mer, alltså typ 1 kilo. Nej, sen hålla. Annars är det ett rangel. Annars blir det ett streck. Streck Ida. ja, så nu idag ska vi gå ut och käka. Gissa vart du blir. Opisicato. Det blir jävligt gott. Jag är såhär, jag känner inte att jag har något sug efter shit cravings och sådär. Utan jag vill bara, det är dags att fylla på. Mm. Men jag är sugen på en sak. Och det är faktiskt paj. Ja, det ska vi göra. För att du nämnde det. Och jag bara, just det, paj. Hemmagjord. Så vi köper, jag tycker vi köper glass till det också. Ja. Och vaniljsås. Ja. Och den glassen som passar perfekt. Vaniljglass. Rabarberpaj. Vad ska jag göra rabarberpaj? Men jag tänkte hälften. Hälften äpple, hälften okay, rabarber, så blir... söt och sur. Mm-hmm. Och sen, vet du vilken som passar bra? Salted sura. Caramel. Ja, salted caramel. Häggen. Men jag vill ha vanlig vaniljglass också. Den är så god till rabarberpaj. Men ja, vaniljsås. Ja, vaniljglass, man måste äta, gammaldags. Man måste äta vaniljsås med paj. Ja, men hon vet inte vart hon ska. Hon ska gå in i bilen. Hon åker rakt mot dig. Okej. Okej, okay, nu har du pratat i exakt 4,5 minuter. Det går så jävla mycket tid på att prata. Okej, okay, nu ses. Ska du filma passet? Ja, då får jag gå. Det här, nej, kanske snacka lite. Då kör man en sån här till efterpasset. Nej, gå in i bilen när den är låst. Okej, okay, då åker vi hem. Kolla pumpen. Ser du pumpen? Ja, kolla på vägen dig. Istället. Åh, herregud. Men vad gör han? Han sitter med din jävla biceps uppe.
Nej, men han kan ju inte kör. Oj, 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 jag får full stress. Titta på tror vägen. Du inte jag kan göra två saker samtidigt? Nej. Jag kan göra tre saker samtidigt. Jag kan göra så, jag kan växla, jag kan gasa. Ja, på, jag håller inte ens i ratten. Nej, men okej. Okay. Jag skojar bara. Klart jag håller i ratten. Jag skulle aldrig släppa ratten. I'm losing it. You're losing it. Obisigato. Kör vi. Vart är vi? Obisigato. Nej. Vart är vi? Obisigato. Fail. Det är bättre nu är det alltså. Jag är så hungrig. Alltså jag somnade där lite mer. Oj, kolla. Nej, det är viktigt. Det är viktigt av den. Nej, men jag känner på den bara. Känner på den. Vår läge. Du ska ha shark. Tror du? Jag ska ha... Jag vet inte vad jag ska. Men du kan hjälpa till att äta ostarna. Ja, de är goda. Det gillar jag. Jag äter inte fläsk, så jag äter inte skärk. Shark, skärk, jag vet inte vad jag säger. Skärk. Okej. Men jag funderar på att ta en tryffelpasta till förrätt. Jaha, jag ska äta varmrätt. Och sen köra lamraxen varmrätt. Så goda. Mycket. Du får se stopp. Ja, men då kan du stå kvar här. Vem är saunan? Det här blir perfekt. Tack. Ska du äta? Oj, vad lyxigt, baby. Det är nästan som en hel rätt där. Jag har ätit jättemycket. Ja. Det är så gott. Det är så att de lägger på, man kan lägga till så här, till de här svarta prickarna. Tryffelkaviar. Det är inte kaviar. Det är tryffel. Som ser ut som kaviar. Så jävla gott. Det så här förhöjer tryffelsmak. Ja. Är du taggad? Taggad. Så gott. Får jag äta nu? Ja. Nu får du äta. Jag också. Då har Ida fixat smulorna. Vad är det? Det är hälften äpple, hälften rabarber. Ida har fixat smulorna, smulpajen. Och äpplen. Det är min direktion. Och så bättre... Vänta, satte vi på ugnen? Men jag gjorde ska vi det. Göra det redan nu? Vi är inte mätta. Men ska vi, hur länge ska vi vara inne? Oj, shit, det var mycket. Alltså mitt finger syns för att jag... Vänta, hur får jag bort dem så? Hur får du bort fingret? Mm. Dra bort det. Jag visste inte vilket finger det var. Socker på. Lite kanel, kanske? Va? Ja. Det gör ju hela pajen. Det gör kanelen hela pajen. Det gör hela pajen. Inte där varmen. Nej. Varför håller du så långt ifrån? För det blir så här smuligt. Överallt, ja. Snälla. Voilà. Vilken paj. Händer du bara slänger in i ditt ansikte? I ditt ansikte? Ja, jag slänger in mitt eget ansikte. Ja. Mm, oj ja. Det var sura det var. Mm. Äpplen var goda. Jävlar. Och bara så att ni vet, rabarber ska man inte doppa i socker. Rabarber ska man doppa i salt och äta. Ja, gör det då. Jag tror inte det är så jäkla gott alltså. Nej, ingen kvar. Jo, här. Ska vi se. Så jag har ingen kvar. Jag har sagt att du har ätit det idag, eller? Klart jag har ätit det idag. Nej, men jag har sagt det så inte folk tror att det här är dieten. Så här. Och man ska inte hälla på. Nej, man ska doppa i. Vilka stora salt ni köpte. Men det är en Himalaya. Mm. Vet ni att Himalaya salt inte är från Himalaya? Det är från typ Indien, någonstans i Indien. Det är taskigt. Jag såg en dokumentär om det. Så.
Nej, slut. Ska du berätta, beskriva smakerna nu? Okej, bara, nu får jag sen pajan. Det är din och det är min. Nej, jag ska ha en större på lite. Där är det barberpaj och där är äppelpaj och där är häkadass. Första portionen kör bara glass. Jag får fram tid att toa hela natten. Baby, jag filmar. Det här är andra portionen. Då äter jag vaniljsås med paj. Vad sa du, baby? Säg. Så är det. Ja. Det är fina. Ska du bajsa hela natten?